Jag är tack och lov inte så sjuk som det kan synas. Och det beror på att jag tänker på min hälsa. För det första så har jag alltid en halvflaska, stående tom halvflaska. För den kan jag fylla, om jag inte dricker upp ett vin så fyller jag upp den ända till toppen. Och då förstörs inte vinet alls så fort. Det är mycket bättre än att hålla på med vakuumsugar och allt möjligt sånt där. Fylla upp ända upp till toppen i med en kork så att det inte kommer till syre. Och då har man ett sånt här vin, kan man ha ett enkelt bra standardvin så, och fylla på det här viset, och då gör man sig en rödvinstonic, och det fördriver varje fall så lindrade förkylningen. Och det kan vara riktigt gott även citron och lite socker i det. Härligt när det, man känner sig ruggig. Lika bra som ett varmt bad. Så vin, det är bra för att fördriva förkylningar. Det är bra för hälsan. Vin. Jag ska visa det också varför jag egentligen inte är sjuk. Jag förebygger förkylningar och allt ont med vin. Jag är helt övertygad om att vinet är vår bästa, ska man säga, livskvalitetsförhöjare. Och om man känner sig lite sådär mittemellan och öppnar en flaska vin, gott vin, och känner doften, det finns och salvia och lite nötter och allt möjligt, nougat, körsbär, mogna körsbär. Då tänker man den här förbaskade november och vintern, hösten, rusket. Då vet man att det finns någonting där bortom. Någonting på andra sidan årsskiftet som är spirande och härligt. Och det kan bli såna här saker som detta vin som kommer från norra Italien, längst upp mot Alperna, en plats som heter Valtellina. Och där gör man vin på en druva som heter Nebbiolo i södra Piemonte. Och här uppe kallas den för Chiavenasca. Då har man Alperna precis bakom sig och det ger dessa underbara viner. Man gör också ett vin med Amarone-sätt som kallas Sforzato eller Sforzato. Man tillsätter lite torkad must också till det vinet så att det blir en ny jäsning. Och man får den här kraftiga, mustiga kärnigheten. Med detta vinet, en 06, har fått en mognad. Och har alltså de här elaka tanninerna, de har integrerats. Och när man känner den här doften, då fördrivs också hösten. Det är lite härligt. Och mår man bra så blir man inte förkyld.